lektion 15 tror jag att det här ska bli då. Vi ska titta lite grann på vara på stråken. I början så sa jag att du skulle hålla stråken då så här, va, som en fågelnäbb. Ska jag visa så. Och det är ett bra nybörjargrepp. Men du är ju inte nybörjare längre. Du har ju spelat ett tag. Så nu ska vi titta på hur man kan hålla stråken på ett lite proffsigare sätt. Då tar vi stråken i fel hand. Så att vi får goddaghanden ledig. Slappnar av den genom att skaka den lite grann så här. Och så. Så råkar din hand se ut när den är avslappnad. När den inte har försatt den ska göra någonting svårt. Och då lägger vi stråken på pekfingrets andra led. Och så vrider vi den så att den kommer till lillfingertoppen. Och så tar vi tummen och sätter den tumfingertoppen mitt emot långfingret. Där har du den proffsiga stråkhållningen. Men nu är du ju mitt på stråken och det är ganska opraktiskt. Så vi ska ju flytta ner hit någonstans. Du har ju en grej där som tar stopp lite automatiskt. Där. Det kan vara lagom att känna stopp där. Eller också lite, det beror på hur stråken ser ut. Jag har en ganska lång sån här. Vad det nu heter. Men du ska alltså flytta ner hela det här. Det här som fungerar. Dit. Där. Oj. Så. Och då kan du ta tag i stråken där. Och så kan du skaka lite. Liksom vinka med stråken så här. Och då ska du försöka slappna av i fingrarna så mycket som möjligt. Utan att du tappar stråken. Om du tappar stråken så är inte det hela världen heller. Den kommer ju tillbaks. Så. Lillfingret ska vara lite krökt. Tummen ungefär mitt emot lång. Pekfingrets andra led. Och de där två långa. De får vara för långa. De får liksom hänga utanför där. Va? Så. Vinka. Ja, men vi kan, du kan faktiskt göra så här. Vinka. Och tappa med flit. Och så kommer det tillbaks. Så då kanske man missar. Men. Så. Så. Pekfingrets andra led. Lillfingertoppen. Tummen mitt emot långfingret. Och flytta ner till spelläge. Och spela. Okej. Hur ska vi gå vidare? Jo. Jag har några övningar som du kan göra när som helst. Utan stråke. Utan fiol och stråke. Den här. Nu ska jag ta det så. Fågelnäbbsövning. Det är alltså för att fingrarna inte ska fastna i samma läge utan det ska finnas en viss fjädring där. Så. Sen har du handleden och då kan vi tänka oss att du har ett snöre rakt igenom här. Ett snöre med en plupp i varje ända och så sitter pluppen där och när du gör ett uppstråk. Och nu gör ett nedstråk, uppstråk, nedstråk, uppstråk, nedstråk, uppstråk, nedstråk, så. Då har du den fjädringen. Sen har vi armbågen. Och om du drar stråken och arm
det så här. Och det är ju inte bra. Så att armbågen ska alltså öppna och stänga. Öppna och stänga. Öppna och stänga. Så kommer vi hit. Och här har du ju de fyra strängarna. En G-sträng, D-strängen, A-strängen, E-strängen. E-strängen, A-strängen, D-strängen, G-strängen. Du har alltså fyra lägen där axeln då åker upp och ner. Sen har vi axeln i den riktningen, alltså framåt och bakåt. Och i början så ska du ju se till att du kan dra stråken rakt. Och det ser du genom att stråken ligger kvar på samma ställe. Men när du spelar så kanske du vill spela svagare eller starkare. Och det gör du med att du flyttar axeln framåt och bakåt. För då får du, om du flyttar axeln framåt och gör ett nedstråk, då flyttar sig stråken från långt ifrån stallet till nära stallet. Och då blir det starkare på ett nedstråk. På ett uppstråk så flyttar sig stråken från starkare till svagare. Så här kan du laborera med framåt och bakåt. Och då har du ju faktiskt en högerarm som inte fastnar i det här som kallas för statiskt arbete. Statiskt arbete, det är när en muskel, det spelar ingen roll om det är en stor muskel eller en liten muskel, jobbar i samma läge hela tiden. Då tröttnar den väldigt fort. Men om den får jobba i ett lite grann nytt läge, då blir den pigg igen. Och det är alla de här övningarna till för. Fågelnäbben, snöret, öppna och stäng, fyra strängar, starkt och svagt, eller svagt och starkt. Då har du en högerarm som jobbar dynamiskt, som det så vackert heter. Okej, detta om detta. Det här var en hel föreläsning om stråkhållning. Experimentera. Prova. Prova mycket olika. Att det här blir man liksom nästan aldrig färdig med. Ja, jag brukar tänka, jag kommer aldrig att spela, eller jag kommer aldrig att lära mig att spela fiol. Men jag kan till 100%. Men jag kanske kan komma till 80, 90, 95. Det vore ju tråkigt om man blev färdig. Okej. Okay. Dagens låt. För vi måste ju ta en låt också. Vi kan inte bara hålla på med det. Men förresten, när du håller fiolen så kan du också göra nypa stråken. Över ett finger till det. Så. Och så kan du öva det här med lite stråkmotstånd. Fingrarna och handleden. Uppstråk, nedstråk, uppstråk, nedstråk, uppstråk, nedstråk, uppstråk, nedstråk. Så, dagens låt då. Då har jag valt en visa från Svärdsjö.
Det kanske till och med räknas som en sån här folklig koral. Den går i G-dur. Och den innehåller bara två ackord. Så när man kompar på gitarr eller piano så är det bara två ackord. Och de två ackorden, de har en gemensam ton. Det är G-dur-ackordet. G-B-D. Och D-dur-ackordet. D-fis-A. G-B-D. Och det finns så. Då är alltså D, tonen D, gemensam ton för båda de här ackorden. Så den här låten kan man alltså... är alltså säkerhetsstämman till den här låten. Tonen D. Lång, kort, kort, lång. Och då kan du öva stråkföring med det. Redan nu medan du lyssnar in det på låten. Okej, den går i G-dur och innehåller alltså ett G-dur-ackord och ett D-dur-ackord. Sakta. Jag kan försöka, jag tar den bara meloditoner och utan krångla till det.
så ungefär. Och som sagt. La, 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 la. Vi känner igen melodin. Det går alltså att sjunga, vad heter den? Den blomster till. Skolavslutningssalmen. Den blomster till kom. Alltså sjunga den blomstertid och köra med lång, kort, kort, lång på tonen D. Nu tar jag den en gång till. Dagens version. Och du gör vad du vill. Sjung eller spela på D-strängen. Tänk stråkföring. Tänk allt det här. Fjädring. Fjädring. Öppna och stäng. Rörlighet. Ett tips. Lär dig den här låten. Spela in den. Och så gör du stråkövningar till din egen inspelning. Bra va? Vi ses när vi råkas.